tillbaka den även i ögonblick när den ser ut att vara förlorad i närkamperna. Det är en brasiliansk specialitet som vi ideligen ser. Nu kommer Jorginho bra. Det är fint skott, och det är mål! En yttersideskruv just, som jag talade om förut. Studsar retfullt förbi Sven Andersson, som inte har garden riktigt uppe här. Först tar han sig förbi Roland Nilsson, men fint. Sen satsar han för skott. Sven Andersson är lite skymd ett tag. Där kommer bollen mot bortre stolpen. Och går via den in i mål. Och det är 1-0 för Brasilien. Och det kanske inte är så mycket att säga om. För det här var ju ett väldigt fint genomfört anfall. Klart. Här är vi igång igen. Batovara. Fint inlägg. Över huvudet på Hellström. Björn Nilsson. Batovara. Hellström till Lund. Som skulle kunna reparera sin straffmiss där, men det kommer trassig ben i vägen. Björn Nilsson. Oj vad Sverige ligger på nu. Oj då. Dahlin. Tern. Och bollen i mål. Och är det Engqvist? Eller vem är sista man på bollen i trängseln? Hela laget var ju nästan inblandat här. Ja, Engqvist är en av dem. Hellström är en och Dahlin var framme. Och med tanke på hur långt det här anfallet var så var det ju en förtjänt svensk utjämning till slut. Här. Gör Nilssons boll. Dahlin. Och det blir Jan Hellström som får målet till slut. Ja, han tar den liksom från Engqvist där. Och det är han ju verkligen ursäktad för. Och då har det ju blivit ett lyckat inbyte för hans del. Ja, han är en tuff kämpe framför.